Nu ska vi räkna ut det hela med en formel. Innan så pratade jag om det här, vi kan tänka som ett pussel då, att vi ska ta en liten del och sen så multiplicera så att det blir det hela. Om vi utgår från den här formeln, andel är lika med del genom det hela. Så kan man kasta om här att det hela är lika med del genom andel. Vad man gör är att vi multiplicerar med det hela på båda sidorna. Sen dividerar vi med andel på båda sidorna, då får vi detta. Ja, annars kan man lära sig detta, men om man kan ekvationer eller när man lär sig det så kommer man lära sig detta också. Nu tar jag samma exempel som jag gjorde utan formel. Det var en skola där 6 tiondelar var pojkar och det fanns 120 pojkar. Hur många elever går det på skolan? Då utgår jag från den här formeln och sen stoppar jag in här. Del, ja, vad är delen? Jo, det är ju 120, det är den delen. Och andelen för de här pojkarna, det är 6 tiondelar, alltså 0,6 i decimalform. Så här. Nu kan man räkna ut detta på lite olika sätt. Vi skulle kunna slå på min räknare. Vi skulle räkna det för hand och vi kan räkna huvudet. Om vi räknar för hand, då gör vi så här. Vi förlänger med 10 upp och ner. Det finns en annan film jag pratar om att förlänga och att förkorta. Då får vi 1200 delat på 6. Och detta blir 200. Så här räknar jag i den förra filmen när jag berättade om pusselbitar. Och här fick jag också att vara 200 elever. Men här använder jag inte formen. Men som sagt, det finns olika sätt att räkna.